park and fulen. En prästkisten tar dig till himmelens höjder. Åh, himmelens höjder. För präster vet allting om Salomos fröjder. Åh, kisten du vill. En klocka är släppa, är hårda och kalla. Åh, hårda och kalla. Och tidigt på söndagen hörs klockorna skalla. Åh, kyssen du vill. Och så är det frägen, det kan ju. Kyssen du vill, kvinna och man. Och lägg dig fast kring allt vad du kan. Kyss vem du vill, kvinna och man. Håll dig fast, spring allt vad du kan. Spring allt vad du kan. En kyss hos polisen, den blir lätt för lång. Åh, blir lätt för lång. Hur var det här då? Det är bra där, ja. Trevligt. Snart står du där trängd av hans hårda batong. Åh, kyss vem du vill. Nej, bättre att kyssa en farlig spion. Åh, farlig spion. I mötet blir kort, men fullt av passion. Åh, kyss vem du vill. Och så har vi refrängen, är ni med då? Kyss vem du vill, kvinna och man. Håll dig fast, spring allt vad du kan. Kyss vem du vill, kvinna och man. Håll dig fast, spring allt vad du kan. Spring allt vad du kan. Spring allt vad du kan. Jag känner en man som kysste blotten. Hans läppar blev hårda och kalla. Ta varning och lär dem nu alla. Fruktansvärt. Alltså det var inte klokt. Hans läppar var nästan. Man kunde inte pluta med dem. Han var här. Han använde inte sina läppar. Han liksom kunde inte få till en liten plut. Nej. Och det, hans hjärta blev svårt. Men det är allvarligt det här. Ja, det här är inget att negligera. Det här är någonting som vi måste prata om lite mer, lite oftare. Det här med hur vi möter varandra. Hur vi pratar med varandra och hur ofta vi tar på varandra. Hej. Vad heter du? Annika. Annika. Hej Annika. Du Annika, du som, du drar mig lite åt det här hållet. Vill du att jag ska gå? Va? Ja. Nej Annika, jag är här hos dig. Du Annika, jag måste bara få fråga dig nu när vi pratar om det här med hur vi mår och sånt. För det sa jag alldeles nyss, va? Ja, ja. Då undrar jag så här. Annika, hur mår du? Du mår bra. Du, får jag lägga min hand på din panna? Svara så här. Ja, det är 30-40 grader minst. Annika, alltså du kanske undrar så här. Är han en doktor? Undrar du det? Nej, du undrar inte det. Nej, men jag studerar människor. Ja, det gör doktorer också. Vi har några saker gemensamt, har vi faktiskt. Jo, men nu tänkte jag så här att i och med att jag är här och du är där, så tänkte jag att jag skulle faktiskt kunna skrida till aktion här för att hjälpa till och sprida det som vi behöver sprida i vårt samhälle precis här och nu. Så att jag bara tänkte att ja, Annika! Ja, du vill och du vill inte. Ja. Du, får jag fråga dig? Ja, du känns på dig. Åh, vad skönt. Du, hur känner du dig nu? Känns det bättre? Åh, Annika! Ja! Nej, men det är ju så, va? Vi pratar inte mycket om det här med varandra. Vi gör ju inte det.
Nej, det verkar som att vi har så mycket annat som är viktigt. Och, ja, jag menar, inte är det så... Hej, tjena. Va? Just det, avstängd. Du, vad sa du att du är? Mikael! Ja, Mikael. Så ska jag slappna av här i den. Vad skön och avslappnad du är nu, Mikael. Du, Mikael. Hej. Jag bara tänkte fråga... Tjena. Hej. Du, jag bara tänkte fråga dig, Mikael. Hur mår du? Du mår bra? Får jag fråga dig, när kysste du någon senast? Igår. Ja, visst. Ja, precis. Vi har hört det förr. Men du, Mikael, jag tänkte så här. Får jag lägga min hand på din panna? Så att jag får det. Ja, du blev inte överraskad, va? Nej, det är så. Jag tänkte så här. Jag menar, vi lever 1592 i ett modernt samhälle. Vi gör ingen skillnad på män och kvinnor. Överhuvudtaget. Nej, alla blir avrättade och hamnar på tavlan. Män som kvinnor, det är liksom ingen skillnad. Ja. Så jag menar, jag tänker inte så här och vara njugg. För Mikael, jag är ju här och du är där. Ja, visst. Så jag... Hejsan, ja, visst, absolut. Så hej. Mikael! Vilken koding! Ja, tack. Du mår bättre. Ja, men jag kände det på en gång. Det bara rusar till blodet. Nej, men hörni. Gud vad ni är många, vad trevligt. Hej. Ja, jag tänkte så här att... Det kanske är lite många. Jag vet inte, jag har en idé. Jag har en idé, hjälp till självhjälp. Ska ni få se? Att den här idén är jättebra. Jag föreslår följande. Ni vänder er till granne, höger eller vänster. Ni tar ett stadigt tag om denne grannes kinder. Och så trycker ni på en kyss. Vänta. Jag gillar inställningen. Men vet, det är bra. Ja. Men, vi ska göra det tillsammans. På fyra. Är ni med? Taj, en, två, tre. Och du kysser alla varandra. Fyra! Åh! Titta! Ja, men det är det här. Det är det här samhället vi vill ha. Eller hur? Jag menar, vad håller vi på med? Vad pratar politikerna om? Va? Pengar. Jaha, just det. Precis, nationen. Ja, det är med. Ja. Naturligt. Hur ska det annars gå till? Pengar och natur. I vilket fall. Nej, jag tycker det här är en viktig sak. Vi måste börja se på varandra. Det är folkhälsan. Jag talar om folkhälsan. Ja. Jag måste dock utfärda en varning. Men akta dig för varje plufsig minister. Plufsig minister, han pratar ihjäl dig och kladdar som ister. Kyss vem du vill. Och så sjunger vi tillsammans. Kyss vem du vill. Kvinna och man, håller dig fast, spring allt vad du kan. Kyss vem du vill. Kvinna och man, håller dig fast, spring allt vad du kan. Spring allt vad du kan. Spring allt vad du kan. En sista gång. Vi höjer tonarten så att alla ska kunna klämma i ordentligt. Är ni med? Kyss vem du vill. Kvinna och man, håller dig fast, spring allt vad du kan. Kyss vem du vill. Kvinna och man, håller dig fast, spring allt vad du. Spring allt vad du. Spring allt vad du.